allihop. Nu har jag varit inne och köpt några glasögon, solglasögon, för att vi ska iväg på tävling imorgon. Och då så måste jag typ ha någonting när jag ska ut i solen här dagen. Så jag har varit här på H&M och köpt. Och sen så var jag på Espresso House och köpte en kaffe. Gud, det här är så himla pinsamt att prata så här. Men det gjorde jag i alla fall. Jag har bara varit hemma innan och spelat in filmer och fixat och redigerat och så. Ikväll så kommer Isa hem till mig, så ska vi käka lite middag. Det är hon som ska tävla imorgon. Så då blir det att kliva upp i ottan tidigt. Jag ville bara ta mig ut och röra på mig lite. Jag har så jäkla ont i min hälsena bara för att jag har börjat gå i ballerina. Och varje år när jag byter för att ballerina är så platta så får jag så himla ont i hälsenan. För att jag har väldigt kort hälsena. Jag gick på tå när jag var liten. Så mamma satt och stretchade ut mina hälsenor varje dag när jag hade somnat för att jag inte skulle få problem. Men så nu så ska jag hem och oj, nu blåser det mycket, nu kanske inte ni hör vad jag säger. Ska jag hem och ställa lite till så hon kommer, så att det är fint och så. Och sen ska vi äta middag ikväll och bara mysa och kolla på någon film. Hej allihop, nu är klockan 11:30. Isa gick typ i 9. Vi åt tacos och det var jättegott. Klockan är 11:30 nu som sagt. Och jag borde ju verkligen gå och lägga mig. För att jag ska upp klockan 6. Och Veronica hämtar mig klockan 7. Med bilen. Och sen så åker vi ut till stallet. Och Isa kommer typ vara där från klockan 6 och fixa massa grejer och sådär. Så ska vi lasta Nova, Isas häst, och packa in alla grejer och sådär och sen ge oss iväg. Och jag borde ju verkligen gå och lägga mig, det är bara att jag kommer typ inte ur soffan riktigt. Jag har legat här och kollat lite på tv och suttit lite vid datorn och fixat lite med sånt. Men ursäkta. Men nu inser jag att jag börjar bli jättetrött. Min pojkvän är borta ikväll. Han kommer hem i natt. Hoppas att jag inte blir jätteväckt av det. I och med att jag ska upp tidigt. Men ja, jag brukar typ inte ens komma ihåg någonting när jag går upp som här om natten. När jag bara, jag kommer inte ihåg när du kom hem. Och han bara, men Anna, du var ju uppe och kramade mig och allting. Och då har inte jag någon aning om att jag ens har varit uppe eller vaken. Så att jag är lite dålig på att komma ihåg sånt där. Jag är typ bara, jag går inte i sömnen, men jag kommer aldrig ihåg det. Men hoppas att ni alla sover gott, så ses vi imorgon. Hej då! I've been packing, waiting on the weather, thinking about you and me. When you told me that I was your treasure, I knew we could do anything. Catch a train and go, just light it up and glow. This is our fantasy. Tonight we're breaking free. We'll be the you and me. Oh.
my hand now, follow me by moonlight, reality into a dream. Keep my secret buried at twilight, I'm trusting you with everything. Don't tell a single soul, we'll catch a train and go, just light it up and glow. This is our fantasy, tonight we're breaking free, we'll beat it, you and me. Dream. You and I can live out the perfect scene.